Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom största och minsta värde. Det här är Nick Ågren förresten. Nu när vi har bekantat oss med minimipunkt, minimivärde, maximipunkt, maximivärde. Då kommer vi till ett annat begrepp som heter största och minsta värde. Eller största och minsta punkt också, kan man tänka. Okej. Vad är skillnaden mellan det här begreppet, största och minsta värde och extremvärden? Eller minimivärde och maximivärden? Okej. Till exempel, ni har den här då, intervallet. Och vi pratar om bara extremvärden. Då pratar vi de punkterna, den punkten, när y är lika med y prim är lika med 0. Då pratar vi om extremvärde. Men om pratar vi om största och minsta värde, pratar vi bara de som vi kan hitta som är största i intervallet a och b. Så till exempel den här exempel här vi har. Det står här, största och minsta värde. En funktions största värde betyder det största funktionsvärde i definitionsmängden, eller intervallet som vi har. Det minsta värdet betyder på samma sätt det minsta funktionsvärdet. För att finna funktionens största och minsta värde i intervallet måste vi undersöka och jämföra funktionsvärde i de punkterna i, det är nästan samma som vi hade innan, för att hitta om de är största eller minsta funktionsvärde i intervallets ändpunkter. Den här gången så vi tittar också på de ändpunkterna. Okej, så i en intervall, då har vi måste leta efter dem. Okej? Jag hoppas att ni ser skillnaden mellan minimipunkt, eller minimivärde, eller maximivärde, och största och minsta värde. Okej? Det är inte säkert att våra minimivärde är det minsta värde. Hoppas det. Och den här också, en sak. Den största betyder att vi har bara ett värde för det. Och minsta, vi har bara ett värde. Men extremt värde vi kan ha olika. Vi kan ha två extremvärde till exempel. Eller två maximipunkt eller maximivärde. Och vi har två. Till exempel här, vi har två minimivärde. Och vi har tre maximivärde här. Men då pratar vi inte om största och minsta värde. Det är lite klurigt där. Okej. Här, exempel som ni har också i er bok. Det är så här. En funktion är definierad i intervallet mellan 3 och 4, eller från och med negativ 3 till 4. Alltså inte till och med, till 4 bara. Och här är en graf enligt figur. Ange funktionens största och minsta värde. Okej? Så vi skulle, enligt definitionen här som vi har läst, vi skulle titta på den här. Vi skulle titta på den och den. Och den ändpunkterna där. Så har vi minsta värde i max. Nej, största värde, inte maximin, titta, även jag. Största värde. Och minsta värde. Så största värdet är, den här punkten är 1, 2, 3, negativ 3 och 2. Den här punkten är 1 och 2 också. Så har vi, y är lika med 2. Minsta värde, så måste vi titta den här och den här. Men den här är det minsta.
Hanem jag ska sudda bort den här som jag har skrivit. Så ser ni att det är ihålig. Det här är en beteckning som vi har i matematik. Som ni har i matte 1a kanske. Att när det är ifylld där, alltså solid på engelska. Då ingår den där tvåan. Eller negativ 3. Och 2. Men om det inte är det. Det får det inte ingå. Så det betyder här, om man skriver A saknar. Nej, I saknar. Varför det? Det kan vara 3,99. Det kan vara 3,999. Det kan vara 3,9 som helst. Det blir jätte. Det blir aldrig. Det är minsta värde här. Därför du har 4 när inte ingår. Ska vi fortsätta? Så funktionen f gäller att y är lika med x upphöjt till 3 minus 4,5 x upphöjt till 2 plus 5. Bestäm funktionens extrempunkter med derivata. Så har vi a. Så har vi, jag vill inte ha röd. Vi tar blå igen. Så har vi y prim är lika med 3x upphöjt till 2. Så tar jag med 9. Alltså gånger 2. 4,5 gånger 2 är 9x. Och om vi sätter in den i 0. I prim är 0. För att få extremvärdena. Är det extrempunkterna? Förlåt, det var fel. Så har vi, här är det 3x och x. Har vi 3x och negativ 3. Så har vi 3x som är gemensamt värde. Så har vi x minus 3. Är lika med 0. Så har vi 0, x av 1 är lika med 0 och x av 2 är lika med 3. Så har vi x, f prim x. Då har vi 0 och 3. Så om vi testar negativ 1 då i den här. Så den här är positiv, positiv, det blir plus. Alltså f prim negativ 1 är lika med 3 multiplicerar negativ 1 i kvadrat. Så 3 multiplicerar negativ 1. Då blir det positiv allihopa. Tar vi 1 istället. F prim 1. Så har vi 3 multiplicerar med 1 i kvadrat. Så 3 med 9 multiplicerar 1. Det är mindre än 0. Det här är större än 0. Det är mindre än 0. Tar vi 5 istället. Eller 4. Kanske f prim 4. Så har vi 3 multiplicerar med 4 upphöjt till 2. Så 3 med 9 multiplicerar med 4. Så har vi 16 multiplicerar med 3 med 48. 36. Det är större än 0. Så det här är positivt. Så det skulle se ut så här. Det här är 0, det här är 0. Det skulle se ut så. Så. Och sen så igen. Det är vår graf. Bestäm funktionens största och minsta värde i intervallet. Det kan vi, ja, vi kan väl rita först egentligen. Jag skulle tänka att vi kan rita först. Så om vi har f av, eller i av 0, alltså x är 0. Så den här är 0, den här är 0. Då har vi 5 där. Okej. Så har vi 5. I av, skulle kunna skriva den på annan penna så att ni ser. 5. Och sen om vi har, jag fortsätter med den där penna. Om vi har y är lika med 3, eller x är lika med 3, så har vi 3 upphöjt till 3. Så tar vi 4,5, multiplicerar 3 upphöjt till 2, och därmed 5. Kan räkna den. 3 upphöjt till 3, subtraherar med 4,5 multiplicerar med 9, säger vi direkt, plus 5. Så har vi 8,5, negativ 8,5. Och har vi också några som vi testar, negativ 2 och sen 5. Okej, så har vi negativ 2.
Så har vi 2 upphöjt till 3. Ja, jag tror jag måste skriva den. När y är lika med negativ 2. När x är lika med negativ 2 så har vi negativ 2 upphöjt till 3. Subtraherar med 4,5. Multiplicerar med negativ 2 i kvadrat. Addera med 5. Så har vi negativ 2 upphöjt till 3. Minus 4,5 multiplicerar med 4 plus 5. Då får vi negativ 21. Negativ 21. Och när är det 5? Jag ändrar bara den där nu då. 5 upphöjt till negativ 3. I upphöjt till 3. Sen 5. I kvadrat är 25. Så 4,5 gånger 25. Så får vi 17,5. 17,5. Då ser vi att funktionen största. Så största. Största. Och största värde. Lika med 17,5. Och minsta värde är lika med negativ 21. Okej? Så vi testade båda. Vi kan väl, kanske det inte är så bra här. Ja, men vi provar i alla fall. Oj. Ska bara göra lite rakare. Okej? Vi har här 4, 8, 12, 16, 14, sen 16. Och det skulle se ut så här. 5 så här. Och det skulle gå redan så. Negativ 2 är 21, så det skulle vara någonstans här. Så det skulle se ut så här. Och sen när vi har 3 så har vi negativ 8,5. Så 4, 8, 1, 2. Och det här är 1, är 2. Och det här är 3. 1, 2, 3, 8, 2, 4. Nej, 4, 8. Men det här är 16, förlåt. Och här är 20 redan. Okej. Så har vi 4, 8. 8,5. Någonstans här i alla fall. Lite så. Så. Och sen går vi till 17,5. Någonstans här när det är. Här är 5, 4, 5, 16 där, och någonstans där i alla fall. Och det är inklusive den där, ja. Där är största, och någonstans här. 8, 12, 16, 20, och någonstans här, 21. 1, 2, här. Någonstans där, är det minsta. Så, det ska vara så. Okej, jag har inget mer. Det var mycket att göra, egentligen. Jag vet inte hur kan ni visa till miniräknare. Jag ska prova och kolla på min miniräknare och sen återkommer jag. Nej, jag kunde inte hitta, men jag ska försöka. Jag ska lära mig mer om min miniräknare. Men jag stannar här och jag går igenom alla uppgifter i boken. Vi ses.